God dag på er. Tänkte säga någonting om offentlighetsprincipen. Och det blir tyvärr bara en inspelning där jag sitter och scrollar lite i lagtext och pratar lite så. Så att, det kanske hade varit mer pedagogiskt med någon form av PowerPoint-presentation. Det kanske kommer senare, men just nu får vi hålla till godo med det vi har, det vill säga en inspelning lite utifrån lagtexten i alla fall. Och det är ju bra för att ni förväntas ju kunna använda er utav lagtext när ni löser juridiska problem. Och den lagtext som är relevant till en början med här, den heter tryckfrihetsförordningen och det är ju en av våra fyra svenska grundlagar. Och jag tänker att det vore toppen om ni kunde googla upp den. Ni bara googlar på tryckfrihetsförordningen. När jag googlar så brukar jag lägga till notisum efter för att jag vill ha upp det i notisum som vi är i här nu. Det får ju ni bestämma själva. Man kan öppna det i lagen.nu eller på riksdagen.se eller någonting sånt också. Men det är bra om ni har lagen uppe så man kan följa lite grann vad vi håller på med. Tryckfrihetsförordningen som ju som sagt var en av våra fyra svenska grundlagar och reglerar yttrandefriheten i tryckt form kan man säga. Och ja, grundlagarna ska ju garantera oss våra mänskliga fri- och rättigheter och våra demokratiska fri- och rättigheter. Och därför kan man säga att det som vi kommer syssla med här nu en liten stund kan ju anses handla om, och vi kan prata lite om det sen också, varför, men att det kan anses handla om någon form av demokratisk rättighet. Så. Som vanligt höll jag på att säga, men när ni är inne i lagtext så bör man på något sätt kunna få fram en innehållsförteckning. Om ni är inne på notisum så har ni en knapp upp ni kan trycka på. Visa dölj innehållsförteckning. Och då får ni upp vad kapitlen heter. Och i andra kapitlet så ser ni om allmänna handlingars offentlighet. Så där kan man klicka på den så kommer man direkt dit. Ni annars kan ju scrolla ner till 2, så andra kapitlet. Och i 2.1, det vill säga andra kapitlet, första paragrafen, om ni kommer ihåg när man skriver en lagrumshänvisning så är det ju antingen skriver man andra kap, punkt och sen ett paragraf eller så skriver man 2:1. Och då får man 2.1, alltså andra kapitlet, första paragrafen. Och där står det så här, till främjande av ett fritt meningsutbyte och en allsidig upplysning ska varje svensk medborgare ha rätt att ta del av allmänna handlingar. Så offentlighetsprincipen handlar om vår rätt att ta del av det som kallas allmänna handlingar. Ja, och vi kan scrolla ner till 2.3. Med allmän handling förstås framställning i skrift eller bild samt upptagning som kan läsas, avlyssnas eller på annat sätt uppfattas endast med tekniskt hjälpmedel. Handlingen är allmän om den förvaras hos en myndighet eller enligt 6 eller 7 paragraferna är att anse som inkommen till eller upprättad hos en myndighet. Det vill säga en allmän handling, om vi börjar lite från början här, det kan vara både skrift, det kan vara bild, det kan vara en ljudupptagning, det kan vara någonting sånt. Om den antingen förvaras hos myndigheten, en myndighet som kan vara till exempel en kommun eller någon form av, ja, skulle det kunna vara Skolverket, skulle det också kunna vara stat, landsting och så vidare. Det vill säga något som tillhör det offentliga, om man säger så. En allmän handling då kan vara antingen bild, text eller upptagning av något slag, ljudupptagning eller så, som förvaras hos myndigheten, har upprättats hos myndigheten eller har inkommit till myndigheten. Så att jag kan ta ett typiskt klassiskt exempel. Jag är lärare, jag jobbar på en kommunal gymnasieskola. När jag får ett mejl så är huvudprincipen att det är en allmän handling. För det är ju någonting som är framställt i skrift och som har inkommit till mig som myndighetsperson, det vill säga inkommit till en myndighet. Och det mejlet går i så fall att begära ut, som sagt var, enligt då 2.1.
Man har rätt att ta del av allmänna handlingar. Eftersom det mejlet skulle kunna anses vara en allmän handling så kan man ha rätt att ta del av den. Jag kanske ska säga, jag behöver inte grotta ner mig för mycket mer i det. Man kan börja fundera lite på varför vi har en offentlighetsprincip, vad det kan vara för betydelse med det så. Och det får ni göra mycket själva, så grubbla över varför ni tror att det här är något viktigt och så. Jag sa ju inledningsvis att det skulle kunna vara så att det på något sätt garanterar någon form av demokratisk rättighet. Och så kan ni fundera lite på vad det innebär. Av 2.1 här framgår det till främjande av ett fritt meningsutbyte och en allsidig upplysning. Så varför det är viktigt att främja fritt meningsutbyte, det vill säga att vi fritt kan bilda oss en uppfattning om någonting och föra den åsikten vidare. Och varför det är viktigt med allsidig upplysning, det vill säga att vi medborgare är upplysta om vad våra myndigheter och så håller på med. Varför är det extra viktigt kanske med en offentlighetsprincip just när det gäller det offentliga, alltså vad myndigheterna sysslar med, vad kommunen sysslar med, vad staten sysslar med, vad jag som lärare sysslar med. Så kan det vara extra viktigt att veta vad vi håller på med? Man kan fundera lite på hur är vi betalda? Vilken typ av medel bekostar den offentliga verksamheten? Och kan det ha någonting med detta att göra? Man kan också säga så här, kan det vara så att myndigheter har en större makt över medborgare på något sätt och att det därför blir extra viktigt det här med en insyn i verksamheten och så. Ja, massa tankar man kan ha kring det här med offentlighetsprincipen, varför det kan vara av intresse. Det kan ni spinna vidare på hur mycket ni vill själva, som sagt var. Men 2.1 i alla fall, där har vi liksom grunden till andra kapitlet, första paragrafen där i tryckfrihetsförordningen. Där har vi alltså grunden till offentlighetsprincipen. Sen kan man då läsa lite mer vad som är en allmän handling i tredje paragrafen. Jag går inte vidare så mycket med det sen. Faktiskt, där. Nej, det gör vi inte. Men däremot så ska vi säga någonting om 2.2. Rätt att ta del av allmän handling får begränsas endast om det är påkallat med hänsyn till. Och sen så kommer en massa uppräkningar. Det vill säga att rätt att ta del av en allmän handling, det är en rättighet enligt 2.1. Men den får begränsas, men bara om det har stöd i lagen. Och då så räknas det upp ett antal punkter här. Endast begränsas om det har stöd eller med hänsyn till rikets säkerhet på något sätt. Någonting som har att göra med den centrala finanspolitiken i ett land. Myndighetsverksamhet för inspektion, kontroll och annan tillsyn. Jag är inte expert på exakt vad det innebär faktiskt. Vi kanske kan titta lite och se om vi hittar det i lagtexten. Intresse för att förebygga, beivra brott och så vidare. Ni kan se här kan ni se undantagen ifrån rätten att begära ut en allmän handling. Och vill man då ha ett lagrum att hänvisa till när det gäller ett undantag så kan man börja med 2.2 eller andra kapitlet, andra paragrafen. Och sen så ja, om man vill ta något exempel här då. Men man ska säga också att det räcker inte att det står här, utan det måste finnas mer detaljer kring de här olika sakerna. Alltså mer detaljer kring själva begränsningen och varför det finns en begränsning och så. Och det ska finnas i annan lag. Och då är det den viktigaste lagen vad gäller begränsningar för rätten till eller för offentlighetsprincipen. Den heter offentlighets- och sekretesslag. Då kan man googla på det och öppna via notisum eller något annat om man vill det. Och sen kan man i denna lagen sen läsa massvis om vad offentlighets- och sekretesslagen innehåller. Men huvudprincipen är att den innehåller som sagt var många av de här undantagen ifrån rätten till att få ut en allmän handling ifrån en myndighet. Vi kan titta här till exempel. Den tredje avdelningen, nu är jag på 1.4. Den tredje avdelningen innehåller allmänna bestämmelser om sekretess.
dessa bestämmelser avses. Och sen kan man läsa lite om olika sekretessklassningar och sådär. Där har vi ett undantag ifrån rätten att ta del av allmänna handlingar. Och det kan du då lära dig mer om här i den tredje avdelningen. Vi ska se om vi kommer dit direkt. Men trycker på det gjorde vi inte. Oj, måste man scrolla jättelångt här nu då. Förlåt. Ja, just det. Här var tredje handlingen. Här kan man alltså läsa om lite allmänna bestämmelser kring sekretessen. Kanske inte det mest intressanta för fjärde avdelningen, då är vi på 1.5, innehåller bestämmelser om sekretess till skydd för det allmänna. Och här kan vi se nu de här sakerna jag sa nyss. Rikets säkerhet. Vi går tillbaka till tryckfrihetsförordningen. Rikets säkerhet, eller hur? Så att här kan man få mer information om vad det innebär. Rikets centrala finanspolitik. Rikets centrala finanspolitik och så vidare. Skyddet för enskilds personliga och ekonomiska förhållanden. Ja, där handlar det ju om det här med att kanske sekretessbelagda uppgifter från sjukvård och sådana saker jag menar, landstingets sjukvård till exempel, det är en offentlig, det är en myndighet som bedriver en verksamhet, vilket gör att som huvudregel så kan man begära ut handlingar även från sjukvården, men såklart inte om det finns sekretessbelagda uppgifter. Och vad som är en sekretessbelagd uppgift då, det kan ni också läsa om här i offentlighets- och sekretesslag. Lite snurrig lektion det här, jag inser det och jag får väl ha ambitionen att jag ska förtydliga de här sakerna i någon form av presentation någon gång. Men en inblick i begreppet offentlighetsprincipen, rätt, som alltså innebär rätten att ta del av allmänna handlingar som är en handling som finns hos eller upprättad av eller inkommen till en myndighet av något slag. Och den här rätten, vi pratade lite, man kan fundera om varför den här rättigheten finns, om den har någon form av demokratisk funktion. Och så har jag pratat lite om också undantagen då ifrån offentlighetsprincipen som framförallt finns i offentlighets- och sekretesslag. Sen är det inte så att ni förväntas kunna läsa igenom hela lagtexten och förstå allting som står här. Tänk bara så att om ni får en uppgift där ni ska prata, skriva om offentlighetsprincipen så kan det vara bra att hänvisa till lagtext på något ställe i alla fall. Och här har ni fått lite tips på vad ni möjligtvis skulle kunna hitta information. Så. Bra, har det gått så länge.